Efter två världskrig på mindre än 100 år var det många som sökte lösningar på hur man skulle kunna undvika att sådan förödelse inträffar igen. Den franska statstjänstemannen Jean Monnet kom en idé som togs upp av den dåvarande franska utrikesministern Robert Schuman. Den innebar att de industrier som han ansåg som viktiga för krigsmaskineriet, det vill säga kol och stål, skulle ledas gemensamt. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. 1951 undertecknade sex länder, Frankrike, Tyskland, Belgien, Italien, Luxemburg och Nederländerna, Parisfördraget. I och med det skapades Europeiska kol- och stålgemenskapen som reglerades av den första överstatliga organet, en hög myndighet. Europas ledare ville gå ännu längre, så den 25 mars 1957 undertecknades Romfördragen. Då bildades Europeiska ekonomiska gemenskapen, EEG, och Europeiska atomenergigemenskapen, Euratom. ...1968 föreslog Luxemburgs premiärminister Pierre Werner en gemensam valuta. Enligt Werner-rapporten som publicerades 1970 skulle man bilda en monetär union i flera steg inom 10 år. Men ett år senare devalverade USA dollarn. Sen kom en oljekris och Werner-planen lades på hyllan. Istället för en monetär union införde några av Europas länder något som kallas för valutaormen. Den satte gränser för hur mycket växelkurserna fick röra sig både mot ett antal europeiska valutor och mot dollarn. Ormen, som existerade i 7 år från 1972, fick uppleva många växelkursjusteringar och länderna gick ut och in i valutaormen som genom en svängdörr. ...1979 tog man upp tanken på en ekonomisk och monetär union igen. Europeiska monetära systemet bildades och den europeiska valutaenheten ECU:n skapades. Men ECU:n var bara en virtuell valuta, det vill säga en enhet som användes för redovisning. Medlemsstaterna i Europeiska monetära systemet kom överens om att hålla sina valutor inom ett fluktuationsband på 2,25% runt en central referenskurs. Det var starten för växelkursmekanismen. Det var inte alltid lätt för regeringarna i medlemsstaterna. Det behövdes 37 kursjusteringar mellan 1979 och 1987. 1986 undertecknade medlemsstaterna Europeiska enhetsakten, som var den första större ändringen av Romfördraget. Målet med enhetsakten var att skapa en verklig inre marknad utan handelshinder före utgången av 1993, baserat på fri rörlighet för varor, personer, tjänster och kapital. Notenbankguvernörer och presidenten i era länder. 1988 utsågs dåvarande ordförande för Europeiska kommissionen, Jacques Delors, att leda en kommitté. Och resultatet av det arbetet skulle bli grunden för Maastrichtfördraget. I Delors-rapporten tänkte man se en utveckling mot ekonomisk och monetär union i 3 etapper. Första etappen fokuserades på att öka samarbetet mellan centralbankerna och den startade den 1 juli 1990 när kapitalrörelserna i Europeiska gemenskapen blev helt fria. Fördraget om Europeiska unionen undertecknades i Maastricht 7 februari 1992. Då bestämdes ramarna och de ytterligare stegen för att uppnå en ekonomisk och monetär union och hur man skulle få den att fungera. I fördraget beslutades att etapp 2 skulle starta 1994. I den fasen skulle man etablera ekonomisk konvergens och upprätta de institutioner och procedurer som behövdes för att uppnå det. I fördraget fastställdes också konvergenskriterierna som medlemsstaterna skulle uppfylla för att de skulle anses redo för att anta den gemensamma valutan. Under
Under etapp 2 grundades Europeiska monetära institutet som började sin verksamhet i Frankfurt den 1 januari 1994. EMI utförde allt förberedande arbete för att ECB skulle kunna ta över ansvaret för penningpolitiken. I maj 1998 träffades EU-ledare och finansministrar i Bryssel för att bestämma vilka medlemsstater som hade uppnått tillräcklig konvergens för att få delta i den monetära unionen. Det tillsatte också den första ordföranden för ECB, Willem Duisenberg, och de andra ledamöterna i den första direktionen. Den 1 juni 1998 grundades ECB som ersatte EMI och tog över kontoret i Frankfurt. ECB och alla nationella centralbanker i Europeiska unionens medlemsstater bildade tillsammans Europeiska centralbankssystemet. Natten till den 1 januari 1999 infördes euron och växelkurserna mellan de deltagande valutorna låstes oåterkalligen. Kommissionen kalkylerar valören av chacune des monnaies nationales de l'Union. Etapp 3 inleddes den 1 januari 1999 när den gemensamma valutan lanserades och ansvaret för penningpolitiken övergick från de nationella centralbankerna till ECB-rådet. 3 år senare, den 1 januari 2002, infördes nya sedlarna och mynten under stora festligheter. Folk köade vid bankomaterna för att vara bland de första att ha den nya valutan. I 3 år hade euron varit den officiella valutan för banker, företag och finansmarknader. Men nu fanns den i allas plånböcker.